känns, alltså vilken lättnad, vilken eufori, vilken glädje. Jag vet inte hur många mer såna här uttryck jag ska liksom, nu försvann till och med min grammatiska term från mitt huvud. Så glad är jag. Va? Kan du tappa det? Jag kan tappa det. Ja, när det blir för mycket glädje då tappar jag det. Och när du stod där, du var den första som fick veta. Vad går i huvudet? Men du vet, jag, man vet ju aldrig. Man kan inte vara alldeles så självsäker. Man kan inte bara gå och tro att det är klart. Framförallt när man känner att jag har ännu mer att ge. Och så, det finns alltid den här man tvivlar. Det finns alltid det här. Tänk om. Men så var det inte. Jo, så var det precis. Men det visade sig att jag fick åka vidare till Stockholm. Och det är ganska lägligt för att jag har hemlängtan. Jo, vänta, jag är hem. Det är Stockholm. Jag är stockholmare på deltid. Så att jag känner att det är bra nu. Nu kan jag åka hem, landa. Hur länge ska du vara i Stockholm då? 48 timmar. Vilken cool person ska du träffa sen då? Förlåt? Vilken cool person ska du träffa sen då? Förutom din spegelbild. Jag ska träffa mina barn, min fru, mina föräldrar. Ja, så att jag är glad. Mm. Jag är väldigt glad. Du skrek förresten någonting efter. När du hade kört ditt nummer. Swedish boy, säger rätt då. Sa jag något sånt? Ja. Minns du inte det? Nej, är det sant? Vad sa jag för något? Jo, without you I'm just a Swedish boy. Yes, tillsammans, together I'm a Swedish man. Without you I'm a Swedish boy. Herregud, men du är okej. Hur ska du fira? Ja, det kommer att bli mycket vuxet vatten ikväll. Vuxenvatten. Ja. Tillsammans med vänner. Ja, wow. Jag vet inte var jag ska börja någonstans. Men jag vill framförallt tacka en speciell person som har varit tvungen att åka hem tidigt i morse på grund av personliga problem. Problem, ja, jo. Och det är faktiskt Thomas Benström som har varit mitt ankare i det här numret. Jag är så glad att kunna dela den här stunden med honom. Han har en liten pojke hemma som inte mår så bra, men det verkar bli bättre. Mm. Bara för att göra saker och ting lite mer hoppfullare. Så att massa kramar till dig.